Yeah. Tengon. Yeah. Yeah. Box of the beats, man. Täcker ortens hus och de stänger porten nu. Med cigarr i mun i ett rökigt rum sitter gamblarna och spelar korten nu. Spelar de pengar, spelar de hus, sina bilar och sängar. Spelar de pengar som vissa ligger och drömmer om i sina sängar. Murget bjuder också in andra olika saker och ting. Bäst du tittar dig omkring, ser du något så bara spring. Yxor, västar, olika vapen, de dricker din väska och snor dina saker. Du står där och fryser, känner dig naken. Du ringer polisen, där är det upptaget. Utanför ett hus, där sitter de och hukar. Mörkret i luver, 5-6 tjuvar beredda på att göra just det de brukar. Gå in i huset, ta dina saker och kuta. På jagen och snutar genom området. Vissa hoppar in i den baxade Forden. De andra fortsätter kuta genom gården. Då de upptäcker snutar som står där. Nu kommer massa frågor. Vad gör ni här grabbar? Vill ni hamna på anstalt? Vilka var de andra? Jag känner inte dem och jag tänker inte tjalla. Det är er fucking grisar eller vad ni kallas. Vad sa du för något? Är du uppkäftig? Ensam i cellen kommer det inte vara så häftig. Ställa mot väggen! Förhöret blev svettigt. En snut med batongen spelar nu mäktigt. Tre kvarter därifrån axar en får. Den som var baxad av två som nu varvar den hårt. Sladdar nu på genom små grusvägar. I backspegeln ser de blå ljus flashar. Greppar hårt om ratten när han rejsar ner för backen. Tappar kontrollen, kör rakt igenom massa rabatter. Snashar den i väggen och då slutar den jakten. Grabbarna kom undan men fick kuta den natten.